Deltagare i landskamp. Skiffen! Lämna av. Överste, deltagarna i edelkamp, landskamp, artilleriskjutningshammare. Jag tar befälet. God middag, artillerister. God middag, överste. Lediga. Välkomna till denna ädla landskamp mellan Finland, Sverige och Gotland. Jag hälsar även pressens representanter hjärtligt välkomna. Ceremoni. Vad? Nationalhymner. Representanter som tillsammans med mig utgör jury ska befinna sig vid stolarna upp i den riktningen. I övrigt så kommer övningsledaren major Anders Nilsson att ge alla nödvändiga instruktioner för att genomföra dagens tävling. Varsågod major Nilsson. Tack för det. Ja, välkomna då återigen till den här landskampen. Och jag heter alltså Anders Nilsson, major vid A7. Har jobbat här sedan några år. Vi ska nu gå igenom de regler som gäller. Jag känner mig naturligtvis hedrad på att få leda en sån här fin övning. Och till min hjälp har jag förberedande officershögskolan. De är betydligt piggare på pjäsen än vad jag är. Och jag hoppas att det ska gå bra. Jag hyser dock en viss oro. Inte för deltagarna utan för vad som händer på vattnet framför oss. Det är mycket segelbåtar och annat som kan störa landskampen. Men vi hoppas att det rullar på och att vi kan få en trevlig eftermiddag här ute tillsammans.
Jag kommer att dela ut tävlingsbestämmelser till respektive lags äldste eller respektive deltagares äldste. Jag kommer dock att gå igenom de här muntligt först. Och det som kommer att gälla här nu, det är att det är en tävling mellan tre länder som nämndes här. Finland, Sverige och Gotland. I den mån Gotland hör till Sverige. Men vi har så mycket reserver här, så därför väljer vi att ta med även den delen. Varje land av de här tre ska representeras av två lag. Och varje, eller två pjäsgrupper. Och varje pjäsgrupp, varje lag innehåller fem deltagare. Där man utser en gruppchef på de här fem. Ni svarar alltså själva på laguttagning eller pjäsgruppsuttagning, utser en chef i varje lag. Och det får ni prata ihop här om några minuter, men jag hoppas att det är förberett. Påpeka att förberedelsetiden är 5 minuter. Några andra saker. Hörselsäkerhetsbestämmelser. Hörselkåpor ska användas. Hörseldun först ska användas av alla som är här. Och det hämtar här efteråt. Siknäs utanför Töre, och vi hade en senare hela förmiddagen med batterier ute, kryssade i 40. Nu ska de mytas. Är det fältkola? Fältkola. Dricko. Är det Dricko? Klockan... Vi ska lyssna på domslutet med intresse efter den här dopingen. Mäsk. Ni känner en bruna mäsk från vår. Står till varm buss. Jag ser här. Klosteröl. Det är kallt. Är för... Tack alla. Tack så mycket. Hej. Var det starkt? Ganska starkt. Tjena Rolf. Tjena. Jag spelar också. Hej. Nej men hej Rolf, tjena, jag sitter med Niga. Jag har fått en uppgift så jag har kört ihop det. Thank you.
Fler kanske. Under tiden så blir det, kommer att bli en finalomgång. Jag meddelar bestämmelserna för det om 10 minuter där uppe. Under tiden förtäring av locka vatten och vad det var, äpplen och dessutom Gotlands dricke. Varsågoda. Är det doping? Det är till nästa omgång. Vad som är det doping i den? Vi kan ha ett att vi kommer att tidigare ställa på. Ja, precis. Äntligen, då har jag jagat så funkar den här och smakar. Ja. Gubblaget från Finland! Gubblaget från Finland! Mä komennan lataan, lataa, niin sä tuot sen suoraan tohon seuraavan tohon alustalle. Ja sit kun putki on tuolta, niin sitten työnnä sen suoraan heti sitten putkeen siitä. Onko niin lada, vaan meillä on niin klara. Joo, lataa! Menikö kiinni? Ei mennyt, otettiin. Missä se, varre landingstongen? Ja vielä. Landingstongen! Ota se siihen lähelle, että sä saat sen työnnettyä. Pidä se siinä hollilla. He. Esa, sano, kun oot valmis. He. Ei klara. Oot sä valmis? Istu. Valmis. Deklar. Kör. Ja. Lähti. Sista serien visade att Finlands bästa lag sköt jämnt där med det segrande laget. Vi kan ändå konstatera att segrare blev Sveriges lag som hade nummer 2 i tävlingen. Jag ska be att få överlämna pris till inledningsvis bästa lag från Finland. Framåt! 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 Ja, Rikko! Rikko! Tack! Därefter A7 bästa lag finns där. Det var taktfullt. Det hade varit för jävligt om ni hade tagit allt. Tack. Då vill jag fram det segrande svenska laget. Här. Prompt så. Fyrfaldigt leve för alla artilleriskyttar. De leve! Bra! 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 Lediga! Därefter vill Erik Lidén framföra något angeläget. Varsågod. Herra officerare, jag har inget tal i mössan. Det är inte min plikt att bedöma någon arrangemang och vi är halvvägs i en trevligt besök på Gotland. Men, som ledamot av Kartessens styrelse så är det min plikt att passa på det här tillfället när vi är många närvarande. Och Kartessens verksamhet är inne på sitt 30:e år kan man säga, med den formella starten, visserligen inte från 76, men vi fanns redan 1966.
Och det finns två gentlemän, en från Finland och en från Sverige, som många år i verksamhet har stött denna kartesch. Och det är två överstar, och de har bägge två jubilerat. Överste Rintanen, tidigare artilleriinspektör och många år i vän av Sverige i Finland, fyllde 80 år i januari. Överste Rune Eriksson, ordförande i kartechen, tidigare chef för A1, fyllde 70 år den 29 juni. Jag föreslår att vi upprepar hyllningen med ett finskt och ett svenskt fyrfaldigt hurra för de två jubilarerna. De leve! Hurra! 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 Så var det. Så är tävlingen avslutad. Jag tackar. Bussarna är på plats. Det finns möjlighet att passera den här Gotlandsdrickan. Tack ska ni ha. Hej med. Men vi har ingen toalett ombord. Tack ska du ha. Det var mycket trevligt. Tack.